pysch. Jag, Danne och 600 skyttar. Och vi är på Vibyholm. Men det är väldigt krispigt. Så man hör hur djuren rör sig runt omkring oss. Och vi hör dem, de hör oss. Så det är ett jävla jobb att göra ansmygningar idag. Men vi har många timmar på oss. Och det är en fantastisk mark mitt i Sörmland. Dagens första ljus börjar liksom komma och direkt få syn på en grupp. Men nere i en vuxen granplantering här. Typ omöjligt att komma nära. Det är lite drygt 200 meter dit, så kanske lite väl muckigt att dra dagens första skott på över 200 meter. Jag och Jompen har varit på den här marken förut. Då sköt vi båda varsin skovel. Han är på andra sidan marken nu. Och så kommer vi byta. Vi är 8 skyttar, så vi kommer byta såter. Alltså de är på andra sidan den här planteringen. I den skogsbacken där. Men jag skymtar bara liksom precis mellan grenarna, så det är helt omöjligt att få ett klint skott härifrån. Så jag måste runda hela skiten här. Runda hela planteringen. Och upp på den där kullen. Kanske kan jag komma åt därifrån. Då är vi inne på andra området i första såten. Tät skog. Lite lättare att smyga. Det är väldigt kuperat. Samma sak här. Jag ska ta mig motvind upp i höjd. För att få en överblick neråt. Jag tänker att de ska stå i backarna, men solen har liksom inte riktigt kommit upp och börjat fräsa. Så förhoppningsvis så möter de i skogen. Jag har varit på så sjukt mycket fina jakter den här säsongen. Men jag har verkligen längtat efter den här pyschen. Bästa jaktformen. Då ser man om man bara där. Och så bara ta med bössan då. Borta. Så går man lite och kikar bara där. Så bara borta. De är liksom som skuggor. Det är spillning från varenda jävla djur som finns i Sverige. Vart vi än går så är det spillning. Men inte ett enda djur. Vi har gått mot vinden i snart 3 timmar. Vi har sett ett djur. Det är bara att fortsätta gnugga. Okej, jag sprang nästan in i en grupp. Kom in rätt nära, eller råkade liksom komma på dem in i skogen, kan man säga. Som är där området. Måste ner här till att få någonting och så jag får en bra bakgrund helt enkelt. Jag tar en till. Okej, jag är inte någon mästerpyschare, I admit. Men min erfarenhet säger mig att de flesta hjortar brukar inte springa så långt efter första skottet. De brukar liksom, vad händer här? Så
ser man snabbt på kan man få en till lite tur. Och mycket riktigt ställer sig perfekt där uppe med fint kulfång. Så ja, 2 stycken ligger. Härligt. Titta vilken fin. Ja, där satt skottet. Det är inte så mycket att gnälla på tycker jag. Ja, den har inte kommit många steg den här alltså. Typ här någonstans var den här sköt tror jag. Ibland är de så här, den här gråa tonen som är så otroligt fin tycker jag. De vita, de väldigt ljusa är väldigt fina. Sen de här som är den här rena grå utan brunt i, så otroligt vacker päls. Tack lilla hjorten. Nu är vi inne på sista 90 minuterna på den första såten. Jompen har skjutit en hind och en spets. Och vi har gått mer eller mindre tomma. Men ni ser ju den där skogsdungen där. Det är vad vi kallar en måste-djurdunge. Där inne måste det finnas djur. Stå still. Nu går vi tillbaka. Ingen kulfång. Och vad var det jag sa? Måste djurdunge. Det var dovhjortarna som smög på oss. De kom i vittringen och ställde sig på 4 meter. Jag tror att de blev förvirrade. De sprang fram och tillbaka några gånger. Men nu står de här nere. Så vi ska försöka göra en ansmygning. Och se om vi kan skjuta kalv. Vädret är på topp, mina vänner. Nästan 4 timmars pysch. Det har varit lite stolpe ut. Det har varit inte så mycket djur på fälten så jag har varit tvungen att gå in i skogen. Haft dem så nära som på 4 meter. Men det är liksom inga snabba skott i den här jaktformen. Så det var bara att lyfta hatten och låta dem gå vidare och fortsätta leta. Såt 1 lider mot sitt slut. Det har varit fantastiskt. Jag älskar att pyscha. Inte funnits så mycket djur. Varken på fälten eller i skogen. I skogen är det väldigt trångt som ni såg. Den ställer sig på 4 meter. Och det är liksom ingen drevjakt det här. Så det blir inga snabba skott. All right hörni. Klockan är 10:30. Nu är det jävligt svårt att få ut några djur i någon typ av öppen terräng. Så det går att komma åt och skjuta. Så nu tar jag lunch i 2 timmar kanske. Sätter igång igen vid 1-tiden. Ja ni. Eftermiddagssåten. Förra året så spårade vi en grupp här i typ 4 timmar utan att komma till skott. Jag tänkte att det går exakt samma väg. Tänker jag. Farbror har gubbblundat en halvtimme. Och pratat med Surdanne som det gick så bra för. Nu är det en ny såt. Ny mark. Och ganska stor jämfört med den jag hade i morse. Wow. Det där var värt så mycket mer än att bringa på en jävla dovhjort. Magiskt. Nu kör vi. När jag åkte tillbaka i bilen från första såten för att käka lunch, då såg jag inte gruppen stå och mysa här. Sen åt vi lunch och vilade en stund, kom tillbaka hit nästan 2 timmar senare och då var de kvar. Men jag fick ingen bra läge, det stod väldigt mycket omlott och ja, de är nog där uppe. Alltså frågan är
Ja, lägger mig upp där. Titta lite. Nu står det dåligt. Det står ett gäng där inne till vänster också. Lite mer bredsida bara. Längst till höger står en kalv. Jag tänkte jag skulle ståka efter den där lilla gruppen på 7-8 stycken som jag såg springa upp där. De som stod omlott och höll på. Och så tänkte jag, nej men jag stolpar på. Så var jag vände emot. Då står en här. En bit ut liksom och mumsar. Och när jag lägger upp bössan på stödet och kollar, då ser jag att det ser några andra huvuden sticka upp bakom inne bland granarna där. Men jag fick till ett väldigt bra läge. Det är en väg där bakom, det är en ganska brant vägbank, så det är en liksom fint kulfång. Och då sprätter det ut, vad kan det vara, 25 stycken? Och så stannar de mitt här ute. Mitt ute bara. Så vad hände? Och så fick jag en kalv fri, så jag tog den också. Och den sprang rätt, eller långt sprang den lite, men den blödde ganska ymnigt. Så nu går vi och kikar lite. Jag tror nog jag träffade den i hjärtat, för den blödde ganska mycket när den sprang. Ligger blod över hela fältet här. Jag ska markera upp den här så får de komma och hämta den. Vi lyckades stöta en dovhjort på 200 meter trots stark motvind. De är jävligt varska. Men vi såg också en räv. Och jag sa innan jakten då, så hade det varit kul att skjuta en räv på tysch. Men vi har djur framför oss och vi har vinden rakt i plytet. Så jag tycker att vi fortsätter smyga. Men jävligt försiktigt. Så jag förklarar en sak här. När man ligger på så här lång telelins liksom och inzoomad, då är det ju väldigt svårt att bedöma djup och avstånd. Så att den här vägbanken som ni såg i bakgrunden är bra mycket längre bort än vad det förefaller att vara. Man har ganska bra koll på vad som kommer och inte kommer på vägen. Så det, vad jag vill komma till är att det kan se ut som att det är väldigt, väldigt nära vägen. Men det var det inte. Utan när kameran trycker ihop så här, då blir liksom djupet i bild väldigt svårt att se hur långt det är mellan olika objekt i djupet i bilden. Så, nu har jag gjort en liten optiklektion med er. Här är en jättefin liten hankalv. Ja, den stod där och betade och det var inte mycket mer. Hans kompisar stod här inne. Och alla drog ju ut så där, som sagt. Vilken dag hörni, va? Går undan. Tålamodet tryter på Mr. Boehner. Jag skannar av fälten, jag kollar söderbackarna. Jag smyger allt vad jag kan, jag går i motvind. Upp på höjder, tittar neråt. Det är stendött. Förutom de som jag lyckas stöta, som jag aldrig hittar sen. Förra året var det nysnö, så då kunde man spåra och kände mig som en indian. Nu känner jag mig mest förvirrad. Jompen har skjutit 2 kalvar till. Back to the scene of the crime, som det heter. Här filmade vi för ett år sedan för My Outdoor TV. Och så kom jag ut precis bortanför elstolpen där. Och så när jag kom åt det här hållet över Nillebergsknallen, då stod en liten grupp med en liten herrklubb där. Varav jag fällde en spets på väldigt nära håll. Det var väldigt mycket päls i siktet. Idag så ska jag inte kunna råka ut för samma problem, för jag har ju min piggyback, den här som jag var och sköt in och testade lite på skjutbanan igår. Jag tänker mig att jag ska ta mig igenom hela den här Krasslingsgatan och så runda den här skogen tillbaka runt till bilen. En promenad på 4-5 kilometer ungefär.
spets, den andra. Men de får fan stå stilla så. Jag kommer upp. Vad fan är det där? Nej. Ja. Har du spetsen? Nej men fan, jag har ingen bra kulfång alltså. Första riktiga skottchansen. Det kom en herrklubb. En halv skoffel och sen en hel skoffel, men det såg ut, alltså den såg inte ut att ha några liksom skofflar, utan det såg ut som hon. Jag blev jätteförvirrad. Och sen 3 spetsar. De kom springande först över fältet och sen rakt emot oss. Så jag hade bara stickskottschans till en början. Och sen så är jag så jävla vanlig aimpoint. Så när jag blundar med ett öga som jag gör nu med tubkikaren så tappar jag liksom massa periferiseende. Så jag blev osäker på kulfånget. Nu när jag tittar med båda ögonen så ser jag att jag har ett gott och väl kulfång bakom. Precis på väg att ge upp. Det står 3 stycken på jord precis runt hörnet. Men lyssna. Det går inte att sätta ner fötterna. Bladen är frusna. 150 meter kanske. Vi får helt enkelt göra det bästa vi kan. Och verkligen se vart vi stoppar fötterna. Försöka gå på stenarna liksom. Efter en hel dags ansmygningar. En perfekt skjuten dovkalv. Skottet sitter precis bakom bogarna. Den la sig på plats. Allt har gått precis enligt plan. Jag bedömde här att det var gott kulfång. Jag stod högre upp. Det sluttar lite neråt. Det fortsätter neråt 80 meter till innan det kommer en liten platå och sen flackar upp. Allting gott. Det är nästan ljust fast det är inte ljust. Det har varit lagligt att jaga i en halvtimme ungefär. Men det är lite muligt idag så att det tog en stund för det att ljusna. Samma visa som igår. De är extremt barska. Så vi stötte den stora gruppen på 300 meter trots att vi gick i motvind. Men vi har en grupp till precis i skogskanten här på 200 meter. Så vi sitter och väntar i ljuset och ser om de står kvar, så ska vi ta ett skott, tänkte jag. Vänta.
aldrig själv säga men jag tror att det sköt lågt. Det blåser väldigt mycket långt håll. Den reagerade i alla fall. Jag vet inte, vi får gå och kolla skottplatsen och markera ut ett eftersök helt enkelt. Men har vi någon val eller? Det går ju hål liksom. Ja, står här med svansen mellan benen. Inte nog med att jag har skadeskjutit. För man ska alltid utgå från att man har skadeskjutit om djuret går vidare. Och så får eftersöksjägarna konstatera bommen om det skulle vara så. Så inte nog med att jag har skadeskjutit, så har jag glömt snitslarna för blått har gått och rött är dött. Så jag får stå här och vänta på eftersöksjägaren för att visa på vad som har hänt. Och tappar massa dyrbar pyschtid. Men det är inte synd om mig, utan så är det bara. Det har gått ungefär en tredjedel åtminstone av såten. Och jag har inte sett någonting. Ingenting. Där går eftersöksjägarproffset som också heter Daniel, så det är inte helt dumt. Han har varit här och vi har pratat om vad som har hänt, vi har tittat på filmen. Han ska gå och hämta hundar och göra ett eftersök, för det gör man alltid. Även om det på filmen är ganska tydligt att det är en bom. Men det konstaterar man efter att hundar har gjort sitt jobb. Så vi blev skickade till andra delen av våran såt. Så vi ska runda den här limpan. Och han sa, där finns det garanterat gjort. Och pressen är nu stor på mig. Jag ska försöka skaka av mig det här, för det är ingen idé att ta med sig en dålig känsla inför nästa skott. Utan sånt händer, det händer alla, det händer dig, det händer mig. Det är så det är med jakt. Nu kör vi. Fick precis sms från markägaren. Det är en konstaterad bom. Eftersöksjägaren har gått i kappgruppen och alla ser friska och hela ut. Det glädjer mig, även om jag har tagit ett dåligt skott. Vi har analyserat filmen och på filmen ser det ut som att det tar bakom, som ni också själva kan se. Så nu blir det att smyga som en indian och göra ett bättre jobb. Det som inte fick hända hände. De låg precis bakom krönet på den här lilla kullen. Jag tänkte liksom att jag kan inte gå och titta på varandra kvadratmeter på hela marken. Och det där är liksom rätt i vinden. Det är liksom nollläge där. Så tänkte, där kan det nog inte vara. Ack, så fel jag hade. Men jag tror inte de kommer så långt. Det är helt sjukt hur de kan försvinna. Det är häftigt. Men alltså, jag fattar inte vart de har tagit vägen. Jag har gått på en höjd, jag har sett hur långt som helst över skog och åkrar. Inte en tillstymmelse till dovhjort. Trots att de var 20 meter ifrån mig för 2 minuter sedan. Liten dryckespaus. Lite choklad i magen och lite vätska i kroppen. Morgonen hittills har gått jättedåligt. Sett en grupp med hjort.
Och den... jag tror de har någon sorts Vietcong-grej här. Tunnlar, hemliga tunnlar. De bara gräver lite så bara tunnelsystem och bara in och så upp i en annan sånt. Liksom. För att de är fan i mig som uppslukade av jorden. Jag kan inte hitta dem igen. Ja, hur känns det? Nej, men det känns bra. Mindre bra i fötterna. Många steg är gångna. Ja. Men det är ju en härlig mark att gå omkring på faktiskt. Lättare förra året, man kunde spåra dem. Ja, det var jobbigare att gå, men det var lättare att spåra, helt klart. Jag har haft en riktigt sugig förmiddag. Igår var en bra dag. Idag är en mycket sämre dag hittills. Det är inte mer än rätt faktiskt. Tack. Varsågod. Vi har 3 timmar kvar. Jag känner inte att jag har tid att stå och käbbla med dig. För jag har skjutit bom i första. Ja. Och behöver för er skull, men framförallt för min skull, bygga på självförtroendet med ett fint avslut. Håll upp i vind helt enkelt, lite grann va? Ja. Så är det. Ja, men du. Skitjakt. Skitjakt. Det går ju liksom inte att smyga här vad den gör ändå. Men där var de. Jag såg ett huvud försvinna liksom. Vi såg en suspekt i skogen som såg ut som varsel. Då kom det 8 personer som utröstade hunden. Jag tror att jag ska säga till dem att det är jakt som pågår här på marken. Faktiskt. Ja, det här går ingen bra idag. Lite otur, lite klantighet. Nu står de bara och trycker någon tätning någonstans. Det är omöjligt att få tag i dem. Undrar faktiskt hur det har gått för Danne ändå. Det ska inte vara lätt. En familj om 5 personer med lös hund har gått igenom hela såten. Fast på ena halvan av såten. Såten är liksom avlång. De har gått igenom hela långa såten. Lös hund, 5 personer. Har vi tur så har de stött in djuren i den delen av såten som vi ska gå nu. Har vi otur så är det tomt liksom. Men vi håller hoppet uppe. Här händer inte så mycket. Ser du dem? De här stolparna ut avlöser varandra. Vi såg ju några som gick över in i den här granplanteringen så vi tänkte vi tar höjd. Och mycket riktigt, de stod här nere på 66 meter. Men precis när jag la hand och stack dem. Det var många, 15 stycken säkert. Stötte 2 stycken dovhjortar. Älskar det. Utmaningen är total. Vi kommer ikapp dem igen. Jättefin ansmygning. Men alltså de märker oss. Jag vet inte om jag luktar brutt eller vad fan det är alltså. Hitta en gammal skaffel. Vad sägs om att det skulle komma en sån i levande form istället?
Ja ni, kära tittare, om ni undrar vart dovhjortarna är så är de 300 meter utanför markgränsen allihop. Ni ser ju, jag har tagit av hatten redan så att det är bara gratulera till de 40 som står där och de 20 som står där. Tills nästa gång, skitjakt.